Ja, Det är nog många som har längtat och saknat Satsiki, En eh, liten kille som man tycker jag i alla fall blir väldigt glad över att möta och som eh, kanske behövs i dessa tider. väldigt mycket. Moni Nilsson som är Satsikis mamma. Mm. <laughs> för det är du som har uppfunnit honom. Mm. Man säger att det är både film och bok mm. på gång. Mm. Varför, varför tog det så lång tid? för att du har tagit ett tag? Ja, men det var nog för att jag hade så många andra historier som hellre ville berättas. Mm. Som och så... låg på kö där, i huvudet? Ja, precis. Ja. Det är ju så. Eh, och, eh, I och med att Tsatsiki var så himla populär så fick, på den tiden när han var så populär så fick, hade jag ju så mycket fans, det blev liksom så här, nej, men jag var tvungen att bara säga nej. Nu blir det ingen Metsatsiki, mm. utan nu vill jag skriva om annat. Och jag mm. blev kanske en Mest elaka författaren i hela världen, tyckte mina läsare. Och då lovade jag att han skulle få återkomma som en bifigur. Liksom i alla andra böcker. Mm. Eh, men så hände sig livet. Mm. kan man väl säga. Och då be jag befann mig på sypen, jag och en författarkollega och skrev en helt annan bok, med en så här tight deadline. Eh, och på morgonen så träffade jag en grekisk ung man i 35-årsåldern, som var där och hade fått sitt första praktikjobb. Alltså En av de här i den förlorade grekiska generationen som drömde om att få ett jobb, drömde om att ha råd att gifta sig. drömde om ett helt vanligt liv. Eh, och då, mot min vilja, började jag... Mm. Va, oh, –"...vad hände med Janis?" Där i och tzatziki. Nämligen Tsatsikis pappa. pappa. Mm. Bläckfisken. ren förlåt. Ja. Förstås. Eh, pappa bläckfiskaren. Mm. Eh, och alltså, nästan mot min vilja Super. så pågick på liksom en historia. För så är det ju med. Mm. Åtminstone för mig som författare. Jag vet ju inte förrän jag har börjat skriva det. Vad det, det kommer ja. bli. Och då, kommer det han, då kommer han tillbaka, mm. satsiki. och Vad är det för Satsiki vi möter? nu? Vi ska titta på ett filmklipp. Men du får säga vad, vad befinner han sig nu i I livet? Satsiki ja. eh, går i femman. Eh, vi tar vid alltså precis det avslutade för flera år sedan, många år sedan. Eh, Alltså han, tjejerna i klassen tycker han är rätt så här töntig. De spa. Alltså han är ingen sån tjejtjusare som han var innan. Eh, ser på världen med barnögon, tycker det är hemskt med alla tiggare. Eh, drömmer om att åka och hälsa på pappa, men det finns inga pengar. Pappa har som har lovat att skicka biljetter, skickar inte den här biljetten. Den, eh, morsan och Göran är så här lite gnälliga på varandra. Så att, ja. Men till slut så kommer han i väg. Han iväg, det är ja. himla tur! Ja. Och då träffar han sin pappa och han träffar också sin farmor. Vi ska titta på ett klipp från filmen om Tsatsiki. Mm. <laughs> Varför åker vi med Stavros? Vart är vår bil? Jag, jag sålde. Faktiskt. Det var en riktigt skrotbil. I stället åker vi med Stavros grekiska Ferrari. Hej, Amman! Nu är jag i Grekland. i pussarna och nypens <laughs> Det är helt polikalla. Mycket bra! alltså. Bravo! Kalla Kallare mamma. Det <tryckligt> är klart att han är grek. Han är min son. Jag har kommit hem! Mm, jag har ju en alldeles speciell kärlek till Grekland. Men, men det är ju också så härligt. Man känner ju att han behöver ju sin pappa och sina släktingar där. Mm. Eh, vi ska säga att eh, stats spelas av Emrik Ekholm. Mm. Och Det som uppdagas nu är att pappa... Har, de sitter mycket i den där bilen. för ekonomin är inte riktigt bra för pappa heller. –Nej. Eh, byn håller på att gå under. När Tsatsiki kommer dit så känner han knappt igen sig. grekiska krisen Den gre har –Den tagit in. Ja. –Absolut. Eh, det kommer inga gäster till det lilla hotellet som pappa Bläckfiskaren har startat. och eh, Tavernerna stängs, folk försöker sälja sina hus. Eh, de klarar sig inte. Och, eh, Pappa bläckfiskaren får i reda på att han nog eh, tänker sälja både hotellet och eh, olivlunden. Och som, som är det viktigaste av allt. va? Ja, som mm. har räddat den här familjen under alla mm. kriser och krig. Och, och, och... olivträdet har en sån ja. nästan mytologisk betydelse ja. för greker. Och det går så långt så att mäklare är inkopplad, och mm. pappa nästan ska... Sälja. Ja. Men så jag, han kämpar på. där? Han kämpar på, han har ju som tur, för han träffar ju också en eh, världsmedborgare kan man säga, ja. som heter Elva, men vill absolut kallas Alva. Mm. Eh, för Hon vill vara som alla andra som man så gärna vill vara i den där åldern. Eh, och hon och Satsiki bestämmer sig för att nej så här får inte gå till. det är klart man kan rädda sin en by, sin olivlund, sina rötter. Eh, och Tzatziki har ju lärt sig av morsan att ja, men man måste tro på sig själv. att man duger. och duger. Tzatziki tänker att det här måste ju gälla en by också. Mm. Det är klart vi duger. Mm. Ja. Och du, och då, då är det också så att Hammaren finns ju också med, mm. Tzatzikis bästis. Mm. Det blir ju lite konkurrens. Ja, det blir ett lite triangeldrama ja. där när han dyker upp i vi ska filmen. Jag titta på det. Ja. Mm -hmm. Det här är morsan och kammaren. Hej! Lotta. Hej! Alva. Ja, eh, Satsikis bästa kompis. Jag är Satsikis bästa kompis och tjej. Mm. För de, man kan väl bara ha en bästis? Nej, men alltså så här. Man kan ju ha hur många bästisar som helst. Ju fler, desto bättre. Vet ni? Att Hjärtat det växer och blir liksom starkare av kärlek. Det Är sant? Too story. <tryck> Vi är <laughs> tror Tur att vi inte tog ett flyg en vecka senare, då hade vi missat bröllopet. <laughs> oh, stackars Hammar, tänker man då. Ja. Därför att Man minns ju hur det var när ens bästis träffade någon annan och blev bästis med. Ja, och särskilt Och En tjej när man inte har någon själv. Mm. Och han kommer dit och ska överraska. Och Det blir ju inte som Hammar riktigt tänker sig, för han vill dit och fira semester. och Alva och tzatziki, de bara jobbar och jobbar och sliter. Mm. Med det här viktiga uppdraget. som de har. Ja. ja. Och Boken som du har skrivit nu är ju Tsatsiki och Hammars vänskap. Ja. Väldigt mycket det handlar om. Mycket. det här Att ha en bästis, hur viktigt det är. Och så lojaliteter som är mm. svåra att hålla ibland. Ja. Vi ska inte avslöja. för mycket. Nej, Nej det kan får vi inte göra. göra. Nej. Men du, du har plockat in grekiska krisen, du har plockat in tiggarna på gatorna. Det, det är som du, också, du vänder dig till en läsargrupp som du uppfattar förstår mycket och ser mycket. Mm. Så, så tänker jag när du skriver så här. Ja, men jag tänker att eh, det är väl ingen skillnad egentligen på barnlitteratur, eller litteratur skriven för barn och ungdomar, än för vuxna. Eh, för får ofta den där frågan kan man skriva om vad som helst är barn. Mm. Jag säger barn. Ja, det kan man göra, med rätt eh, eh, fokus på barnen. Och ser samhället ut så här... Tsatsiki bor på Kungsholmen i Stockholm. Mm. Det sitter tiggare eh, i varje hörn. Det är klart att alla barn reagerar och tänker på varför det är på det här. Viset. Mm. Och det är ju ingenting... Alltså barns liv är ju inte en dans på rosor eh, i verkligheten. Och då kanske den inte kan vara det i en bok heller, mm. eh, tänker jag. Tsatsiki är ju då den som reflekterar och funderar ihop med, med Hamman kring de här frågorna. Mm. Jag tycker det är väldigt bra för att det är lätt att tänka att barn behöver nu sagor, och sagor som inte som är någonting annat än det vi upplever idag. Men de är ju verkligen med i allt som händer. Inte det är ju tv och sociala medier hela tiden. Då tänker jag att det är desto viktigare att deras litteratur tar upp mm. livet som det är. Mm. När man skriver för barn så tar man ju upp det på, ett, på en rätt nivå. Mm. Alltså Då översköljs man inte av Aktuellt bilder, eller... Man vet inte vad barn ser på nätet. så Då är det väl väldigt bra att man får historien berättad mm. för sig. Är det fler böcker på gång? Eh, ja. Det kommer ju boken som eh, handlar om filmen. Mm. Eh, den kommer ut nu mm. också. Mm. Kommer Samtidigt? Ja, det, ja, den kommer, ja mm. jag tror det. Mm. Och sen så kanske du kommer med en bok till, och då kommer det förmodligen handla om flyktingarna. Tycker du att tänker? jag ska göra det? Jag tycker det. Ja. Okay. jag <laughs> bara funderar ja. på vad som händer i vår värld just ja. nu. Men du, är Spännande och väldigt roligt att få träffa Szazik igen både i bokform och film. Mm. Tack för att du kom hit. Tack själv.